Shalom ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ጸጋና ክርስቶስ ምስኩልኩም Hejsan Guds församling, Guds nåd och Guds frid vare med er. ከም ትኩሉ ጊዜ ንመጽኩም ዝበለጸ ቃል ዝበለጸ መዓልቲ ሒዝና ካብና ኢሲአርጂ ስቱዲዮ ሎም ድማ ሆሞ አናሐኩም ሰላሐዲን ምሳሐኩም ሰመጽና ኣለና Och det är broder Saladin med broder Sem som sänder från CRD Studio med det dagliga ordet, det bästa ordet för den bästa dagen. ሎም ነካፍለኩም ቃል Och dagens ord är ቤተ ክርስቲያን ምኻድ ገዲፈዩ ዝብል det är jag har slutat att gå till församlingen. ቤተ ክርስቲያን ምኻድ ገዲፈዩ Jag har slutat att gå till församlingen. ብዙሓት ሰባት ኣብዝነት ዝበጽሕና ኢና Många av oss har hamnat i den här stadiet. ኣብ ቤተ ክርስቲያን ምኻድ ገዲፈዩ በጽሕና Vi har kommit till stadiet där vi har slutat gå till församlingen. እንታይ እዩ ኣብዝነት ዝበጽሕና Vad är det som får oss att hamna till den här stadiet? አገልገልትና በጉቡእ ስለዘይ ተኸታተሉና Är det för att våra ledare inte har kollat noga på oss? ደሃይ ስለደይ ገበሩልና Är det för att de inte har hört av sig till oss? ኣብቲ ቤተ ክርስቲያን ሰባት ስለዝጎዱኡና Är det för att folk har skadat oss i församlingen? ወይ ድማ ቦታ ስለድሰአና Eller för att vi inte haft någon plats där? ወይ ድማ ኣብቲ ቤተ ክርስቲያን ጎደሎ ኣሰራርሓ ስለዝራእና Är det för att vi har sett brister i församlingen? እዞም ነጥብ እዚኦም ድዮም ኣብ ቤተ ክርስቲያን ምኻድ ገዲፈ የብጽሖምና Är det de här punkterna som har fått oss att lämna församlingen? ሪኹም ብሩኻት እዞም ነጥብ እዚኦም እንድሕር ኮይኖም ኣብ ቤተ ክርስቲያን ምኻድ ገዲፈ ኣብጽሖምና ጌጋይ Ser ni mina syskon, om det är de här punkterna som har fått oss att lämna församlingen så är det fel. ምኽንያቱ ኣብ ቤተ ክርስቲያን ምኻድ ገዲፈ እንድሕር በጽሕና ናይ ውድቀት ምልክት እዩ För när vi kommer till det här stadiet att vi har lämnat församlingen, det är ett fallen situation. ምኽንያቱ ማንም ክርስቲያን ኣብዚ ነጥብ ዝኽበጽሕ ፍቓድ ኣምላኽ ኣይኮነን För det är inte Guds vilja att någon kristen hamnar i det här stadiet. ነብሲ ወከፍና ኣብ ቤቱ ክንትከል ኢና እግዚአብሔር ፍቓድ Det är Guds vilja att vi alla ska vara planterade i hans församling. ካብ ቤቱ ኸውፀና ዝኽእል ምኽንያታት ክንፈጥር ኣይግበአናን እዩ Så vi borde inte skapa några ursäkter som får oss att lämna hans församling. እንተ ደኣ ናይቲ ቤተ ክርስቲያን ገለ ጎደሎ ኣሰራርሓ ስለ ዝረኣኹም ገዲፍኩም ወፂኹም Bara för att ni har sett några brister i arbetet i församlingen och ni har lämnat. ብጣዕሚ ተጋጊኹም ናይ ቤተ ክርስቲያን ኣካይዳን ኣተዓባብያን ኣይትፈልጡን ኢኹም ማለት እዩ Ni har gjort väldigt fel, det betyder ni vet inte församlingens väg som den går. እዎ ሓቂ እዩ ፓስተራት ክጋገዩ ይኽእሉ Det är sant, pastorer kan göra fel. ሓቂ እዩ ኣብ ቤተ ክርስቲያን ናይ ኣሰራርሓ ጉድለት ክህሉ ይኽእል Det är sant, det kan finnas några svagheter och brister. ነገር ግን ትትርእይዎ ዘለኹም ግድለት ጽባሕንጎ ከም ዝዕረኽ ተኣምኑ ይግብአኩም Men ni borde kunna lita på att det som ni ser svaghet kommer kunna förbättras i morgondagen. ናብቲ ሙሉእ ፍጻመ ናይ ክርስቶስ ቤተ ክርስቲያን ተዓቢ ከም ዘላኽ ተኣምኑ ይግብአኩም Ni borde lita och tro på att församlingen är alltid liknar mer Kristus till sin fullhet. ንህይወትኩም ስከረእይዋ Kolla på era liv. ጎደሎታት ኣለኩም ዶ Har ni svaghet? እሞ ቤተ ክርስቲያን እኮ ንስኹምን ንሕና ንምስተኣከብና እኳ እዩ Så församlingen är när jag och du samlas. እቲ ሕብረት ንሕና ምስተኣከብና ይመጽ Församlingen kommer när vi är samlade med varandra. ስለዚ ክሳብ ንሕና ንዓቢ ዘለና እቲ ሕብረት ከዓ ከምኡ እንዳዓበየ ክኸይድ ይኽእል ጎደሎታት ክርከቦ ክእል Så länge vi alltid växer tillsammans, det är då samma sak med församlingen. Så svagheter kan också bli bättre. ስለዚ እቲ ንጥቀሞ ዘለና ሰናይን ጽቡቕን ነገር ንምንታይ ንዑ ደይንቕልበሉ Så varför ökar vi inte på det bästa och bra saker som vi ser? ስለምንታይ ነቲ ዘሎ ጎደሎ ጥራሕ ነውፅእ Varför tar vi endast ut det svaghet som finns? ስለምንታይ ከኣፍቲ ጎደሎ ብጸሎትን ብኩሉ ንኽእሉን ደው ኢልና ክሳብ ዝዕረደው ደይንብል Och varför står vi inte fast i det svaghet vi ser genom bön och styrka där vi kan göra skillnad? ኣብ ዝተወድአ ነገር ጥራሕ ዲና ደው ክንብል እንደሊ Vill vi endast stå fast i allt som är fullbordat? ብሩኻት Mina syskon, ቤት ኣምላኽ ብጣዕሚ ይደድልየና vi behöver verkligen Guds församling. እግዚአብሔር ኣምላኽ ኣብ ቤት ይደሰልጥነና Det är i hans församling som Gud rustar upp oss. መጽሓፍ ቅዱስ ዕብራውያን 10:25 I Hebreerbrevet kapitel 10, vers 25. እዚ ከዓ እታ መዓልቲ እቲኣ ቀሪባ ከም ዘላ ኣጸቢቅኩም ትርእዩ ኣለኹም እሞ ንሕድሕና ንመዓዓድ እምበር ገሊኣቶም ልማድ ከም ዝገብርዎ ኣኼባና ኣይንሕደግ Det står, och låt oss inte överge våra sammankomster så som några brukar göra, utan istället uppmuntra varandra, och det är så mycket mer som ni ser att dagen närmar sig. ገሊኦም ልምዲ ኮይኑዎም ይኣኺቦም ምሕዳግ Vissa har gjort det som en vana att lämna sina sammankomster. ለሚዶሞ እዮም ቤተ ክርስቲያን ደይምኻድ De har gjort det till en vana att de inte går till församlingen. መጽሓፍ ቅዱስ ግን ከምኡ ኣይንኹን እዩ ዝብለና Men Guds ord säger, låt oss inte bli som dem. ኣኼባና ኣይንሕደግ እዩ ዝብል
Det står låt oss inte överge våra sammankomster. ስለዚህ ብዙ ሆነ አይነት ምክንያት ንሓድግ እንድሕር ኣለና Så om vi med vilken ursäkt än det är att om vi lämnar församlingen, አንጻር ቃሉ ስለንኸይድ ዘለና ኣብ ጌጋ መገዲ ኢና ዘለና eftersom vi går motsatsen av vad Guds ord säger, så håller vi på att gå på en fel väg. ኣብቲ ቤት ኢና ክንለምለም ንኽእል Det är i hans församling där vi kan blomstra. ኣብቲ ቤት ኢና ክንፈሪ ንኽእል Det är i församlingen vi kan vara fruktsamma. ኣብቲ ቤት ኢና ክንዓቢ ንኽእል Det är i församlingen vi kan växa upp. እቲ ትጥቀሙሉ ጸጋ ኣብቲ ቤት ንዕኡ ኣስተውዕሉ Var noga till den nåd som ni kan använda som kommer i församlingen. ካብቲ ኣሎ ንብሎ ጎደሎ እቲ ዘሎ ሰናይ ነገር ይዓቢ Från det ni ser, det är svaghet som finns, det som är nåd, det ökar mer där, det finns mer där. ስለዚ ካብቲ ቤት ምጉዳልና ብዙሕ ነገር ከም ዝጎድለና ክንፈልጥ ይግባአና Vi måste vara medvetna att när vi lämnar församlingen, vi missar mycket saker värdefullt i församlingen. ኣብ ገዝኡ ድተተኸለ ይልምልማ ይብለኒ መጽሓፍ ቅዱስ Bibeln säger inte den som är planterad hemma blomstrar. ኖ መጽሓፍ ቅዱስ ከምኡ ይኮነን ድብል ብሩኻት Bibeln säger inte så. ማንም ዓይነት ምግላጽ ካብ ቤቱ ፈሊ በይንኹም ኮፍ የብለኩም እንድሕር ኣሎ ኮይኑ እዚ ምግላጽ ናይ መንፈስ ቅዱስ አይኮነን Om vilken än det är uppenbarelse som får er lämna er församling och få er hemma, det är inte den heliga andes uppenbarelse. ቤት ኣምላኽ ናይ ጸጋ ቤት እዩ Guds församling är nådens hem. ቤት ኣምላኽና ኣካል ክርስቶስ ዝሰርሑ ዓየቲ ዘለዎ ቤት እዩ Guds församling är en plats där det finns människor som arbetar för Kristi kropp. ንስርሐሉ ንምልአሉ ንስልጥነሉ ቤት እዩ Det är ett hem där vi formas, utrustas och förbyggs varandra. ጸጋ ንካፈለሉ ቤት እዩ Det är en plats där vi tar emot nåd av varandra. ሐዋርያ ጳውሎስ ኣነ ገለ ንምጽናዕኩም ዝኾን ጸጋ ከካፍለኩም ክርኢኩም ደልሎ ኺልዎ Aposteln Paulus sa, jag vill komma till er för att ge er nåd av det jag har. ኣብቲ ቤት ዘጽንዓና ጸጋ ንካፈል ኢና Så det som vi, när vi samlas, vi delar med varandra nåd. ሐዋርያት ነቢያት መማሃራን ኩሉ እንዳበለ ወንጌላውያን እንዳበለ ድሰርዖም ኣብ ቤት እዩ Alla de här som man har rustat upp, profeter, om det är evangelister, pastorer, lärare, de är i församlingen, de är rustade. እዚኦም ድማ ንህይወትና ገደስቲ እዩ Och de här är viktiga för våra liv. ነቲ ፐርሰናል ላይፍና ምስ ጎይታ ዘለና ክንዓቢ ዝረድኡና ንሶም እዩ Det är de som gör att vi kan växa i vår personliga relation vi har med Gud. ንሶም ግን ኣብ ገዛ ገዛ ኣይኮኑን ዝርከቡ Men de befinner man inte hemma. ኣብ ቤት ኣምላኽ እዮም ዝርከቡ Man finner dem i Guds församling. ስለዚ ካብ ቤት ኣምላኽ ወፂና ማለት Så om vi går ut från Guds församling, እቲ ብኦም ዝመጽእ ግሬስ ካብኡ ንፍለ ኣለና ማለት det innebär att vi skiljer oss från det nåd som kommer via dem. ማለት ብኡ ዝመጽእ ጸጋ እቲ ብኡ ዝመጽእ ናይ እግዚአብሔር ነገር ኣብቲ ቤት ንሰትዮ ዝነበርናስ ካብ ምስታይ ነቋርጽ ኣለና ማለት እዩ Det betyder vi stoppar dricka från den källan där Gud informerar dem i församlingen. ስለዚ ኣብቲ ክንህልዎ ዝግብአና ከይንህሉ ንኽእል ኢና እንድሕር ካብ ቤቱ ንጠፍእ ኮይና Så om vi går ut från församlingen innebär det att vi befinner oss på fel plats än vad vi borde vara i. መጽሓፍ ቅዱስ ከምዚ ኢሉ ኣሎ መዝሙር 92:13 I Psaltaren 92, vers 13 står det så här. እቶም ኣብ ቤት እግዚአብሔር ተተኽሉ ኣብ ኣጸድ ኣምላኽ ኢሎም ኢሉ Det står, den rättfärdige grönskar som palmer, men i den andra översättningen engelska står det, den som är planterad i Herrens hem grönskar som palmer. ብሩኻት Mina syskon, ንሓርማስ ከጥቅዕዎ እንድሕር ደልዮም om de vill vinna över en elefant, በይኑ ክፍለየሎም እዮም ድጽበይዎ de väntar att han ska vara skild själv. በይኑኹም እንተተፈሊኹም ንመጥቃዕቲ ጸላኢ ምቹዓት ኢኹም Om ni skiljer er själva, ni är väldigt tillgängliga för fienden att attackera er. ንዑ ተመለሱ ናብ ቤት ኣምላኽ Gå tillbaka till församlingen. ንዝበደሉኹም ምሕረት ግበሩሎም De som har sårat er, förlåt dem. ወላ አገልገልቲ በድልናኩም ተቆይና ይቅርቡልና Även om vi är villedare som har skadat er, förlåt oss. ስኹም ግን በይኑኹም ኣይትኹኑ Men var inte ni själva, መታን ከይትጉድኡ för att ni inte ska bli skadade, መታን ከይትህሰዩ för att ni inte ska lida, መታን ከይትሕለሉ för att ni inte ska gå tappade, መታን እንዳሓቕፈኩም ትድግፈኩም ከይትስኑ för att ni inte ska gå och förlora folk som tröstar er. ንዑ ጊዜ ኮለና ናብ ቤቱ ንተኣከብ Nu när vi har tid, låt oss koppla oss i församlingen. ነንሕድሕና ተተሓሒዝና ጽጉኡ እንዳተኻፈልና ድማ ጉዕዞና ንወድእ Och låt oss fullborda vårt lopp när vi kramar och omfamnar varandra. ስለዚ በዚ ሰዓት እዚ ኩልኩም ካብ ቤት ኣምላኽ ድወጻኹም Så i den här tiden, alla ni som har lämnat församlingen, ኣነ ጻውዒት የቕርበልኩም ኣለኹ jag kallar er fram. ዌልካም Välkomna. ምጹና Kom. we love you so much Och vi älskar er. thank you Tack så mycket.